Det blev en ny hemmaseger på V75, för här kommer Kristoffer Eriksson. Efter att ha vunnit med Grappa Boy. Det är ju så här i eftermiddag att Jägersro skänker 5 000 kronor till Team Rynkeby och 5 000 kronor till Hjälpen i Ukraina för varje hemmaseger. Så nu är vi uppe i 3 gånger 5 000. Härligt, det är bara att fortsätta vinna himmalaget. För här så Kristoffer, grattis! Tack så bra. Det satt bra. Ja, absolut, det var skönt. Skönt säkert. Skulle vinna nästa lopp egentligen var det, men du tänkte lika bra att börja här. Ja, nej, men det hoppas att vi har bra chans nästa lopp också såklart. Så att det ser bra ut i alla fall. Mm, och det här löste sig bra också. Ja, han fick ett väldigt bra lopp nu. Han har fått 2 lopp i kroppen också. Så att nu var han lite mer på hugget. Och, ja, så att det löste sig perfekt. Säger vi om Grappa Boy annars, han vann 4 lopp som 3-åring, det är ju bra. Ja, han kom ju väldigt fint på hösten, så att vi hoppas ju att vi ska få en nivå till nu under våren här, så att han kan kanske försöka vara med lite större lopp sen i höst. Hur känns Rackham? Väldigt bra, så att det ska bli spännande. Grattis till det så länge. Tack så. Kristoffer Eriksson vinner V75 2 Privabs lopp tillsammans med Grappa Boy.